Jag heter Caroline, är 20 år gammal, jobbar som hästskötare på en gård här på Gotland. Vi inriktar oss på en del hästavel, främst ridhästar, hopphästar, ponnier. Och sen har vi väldigt mycket fjordhästar som går i ridskoleverksamheten. Jag valde att bli hästskötare, dels för att det är en bra grund att stå på, för att jag vill jobba vidare med hästarna. Och sen så just för att kunna kombinera yrket med det, med mitt fritidsintresse. En riktigt bra dag på jobbet, den börjar med att solen skiner och man går ut i stallet och vet att man ska ägna en hel arbetsdag åt det man tycker allra bäst om. Jag heter Ingela och jag är hippolog, vilket innebär att jag har gått en 2-årig högskoleutbildning och därmed gått vidare i utvecklingsskalan. Om man jämför mitt arbete med hästskötarens arbete så tar jag ett större ansvar och kan också fördela arbetet till hästskötarna. Och hästskötarna kan vara med i det arbetet som vi gör, men att de gör det under övervakning av en hippolog eller någon som har större erfarenhet. Förutom att utföra rutinarbete som att mocka och fodra och så har jag även arbetsuppgifter som att motionsrida, longera hästar och assistera veterinärer, hovslagare. Det beror väldigt mycket på vilken slags anläggning man jobbar på också. En vanlig dag ser ut så att man morgonfodrar hästarna, sen går man in och äter frukost. Man släpper ut hästarna, jobbar de första hästarna, kanske rider eller longerar. Och longerar gör man för att hästarna ska få arbeta utan ryttare ibland också, det är bra. Att jobba med djur i huvud taget innebär att man har som jour dygnet runt. Du kan inte ta ledigt en dag bara för att man själv är lite trött, utan hästar måste ha uppbackning och skötas hela dygnet om egentligen. Har du arbetat under ett par år som hästskötare och känner att man vill gå vidare så tycker jag absolut att det är bra att göra det. I själva hippologutbildningen så får man fördjupade kunskaper i allting, från egentligen hur cellens uppbyggnad till ganska så stora veterinära kunskaper, och ja, det är många bitar när det gäller hästar. Du ska kunna veta mycket om hur du ska utfodra den och sköta den rätt, för att det är viktigt att hästarna mår bra för att bli trygga individer, och vi vill ha trygga individer att arbeta med för att det ska bli bra hästar. Bra utbildning på eleverna också.